Shortcut Media. Och det vi kan se här, det är ju att aktien sen den här toppen som vi fick här på hösten 2016, så har vi fått ett par nya lägre signifikanta toppar, och sen har det primärtrenden vridit ner, och även de korta och medellånga medelvärdena som vi ser här. Och för tillfället, även om aktien noteras kring golvet i den här fallande kanalen, så ser inte jag i alla fall några direkta tecken på att köparna faktiskt är på väg tillbaks. Och det jag skulle vilja se, det är ju helst naturligtvis att senaste motståndsnivå här uppe kring 3,70, att den tas ut och hålls. Ett första positivt tecken är ju naturligtvis om den här sekundära motståndsnivån vid 2,50 tas ut. Men för att jag ska bli inställd på något lite mer varaktig uppgång, så vill jag gärna se att den här nivån tas ut, och naturligtvis sen att aktien etablerar sig ovanför primärtrenden innan det skjuter på vidare uppåt.